Hejsan, Tobbe här. Det är den 16 januari och vi ska ta en titt på OMXS30 som igår öppnade upp med ett gap som tog ut hela gapet ner som vi hade i tisdags. Men som ni ser så köparna dominerade hela dagen. Det var inte tillstymmelse till att släppa in säljarna, inte överhuvudtaget. Och det här var den högsta dagsstängningen sedan den 7 september år 2000. Så det ser med andra ord väldigt positivt ut och ju årshögsta och så vidare då. Och vi får flytta oss tillbaks till, ska vi se, vad var det någonstans här tror jag, den kursstapeln för att hitta en högre range en enskild dag. Så starkaste kursstapeln på ungefär en månad kan vi säga. Ja, det är väl bra. Då är det väl bara till att haka på. Ja, det kan ni göra om ni vill. Det är upp till er. Men det tycker inte jag. Och orsaken till att inte jag tycker det är för att vi ser nu att oavsett så är det här. Vi vet ju att vi brukar ha lokala lågpunkter var 15:e dag. Antingen så är det här starten på nästa uppgångsfas. Det kan vara så, men det kan också vara toppen i den här förlängda uppgångsfasen som just nu råder. Det vet vi inte. Men det som talar för att vi inte ska följa med på utbrott här, det är att vi än så länge har en del negativa divergenser och tecken på att indexet börjar bli överköpt. Så jag skulle vilja se, och dessutom så har avståndet då som jag sa, blivit något lite för stort på för kort tid ner till 20 dagars glidande medelvärde. Och därför så skulle jag vilja se att det kommer en lite kortare rekyl och att köparna kommer tillbaks innan vi tar position för uppgång igen. Ser vi däremot tecken på att den här nivån 13,45 tas ut och det sker med kraft, är det klart att då gäller ju inte det som jag sa, naturligtvis. Det säger sig självt, då ska vi bara haka på. Men som sagt, det ska ske med kraft i så fall, annars så tror jag risken är större. Det är den rent statistiskt, så är den större för en rekyl nu. Och den rekylen ska vi bevaka och se när köparna kommer tillbaks, för då hänger vi på.